Nilsson, Thornberg, Göransson, Wikstina har kommit in. Till Nilsson i mål! Det är 3-3! Marcus Nilsson. Tomer driver mot mål. Marcus Nilsson skjuter! Och så han gör det! Han gör 3-2 för hemmalaget. Rubbas lite grann, Mastomäki och Åslund. Lindqvist, Nygård och här är Nilsson! Och Färjestad kvitterar i numerärt överläge. Marcus Nilsson på den sovande sidan. Det är 1-1 i Bern Arena. Berkes vill ha den. Nyström gör så här istället. Nyström spelar för Marcus Nilsson. Och så väljer han tid att skjuta. Bergqvist, Nyström från sidan. Tex, och där kommer Marcus Nilsson! Och han är borgen! Andra för kvällen, det är 2, lika i Jönköping. Sen är Nilsson igen för Nyström, Lennström skjuter för Nilsson och då spräcker man den där powerplay nollan efter dryga halvtimmen spelad utan utdelning. Så är det Marcus Lillis Nilsson som kliver fram i numerärt överläge igen. Och då kryper Färjestad i den initiala mot Davidson, men hittar inte rätt med passningen. Oh, nu kommer den, kommer Nysten och det fylls på med Nilsson. Nilsson gör ett mål! Ja, oj, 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 där gick det undan. Daniel Wiksten och Marcus Nilsson vände på spelet. Och det är den sistnämnde som sätter Färjestad i 1-0-ledning. Här är Torp, får igenom det där skottet från vi första Färjestad-spelare i alla fall. Hitzell, Marcus Nilsson, här är Mikael Lindqvist, Lindqvist för Nilsson! Och Färjestad gör 1-0! Marcus Nilsson nätar för värmlänningarna efter 16:55. Så kommer pucken fram och Hitzell till Nilsson! Det är så vackert av Viktor Hitzell som hittar Marcus Lillis Nilsson, det är hans tredje chans. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah.